Piroger för många associeras med starka känslor av gemenskap, närhet och tillhörighet. Inte så konstigt. Rätten trots allt föreställer inkapslad komfort, tröst. Barndom, tidig morgon. Du vaknar av att hela hemmet luktar nybakat. Du springer in i köket, överväldigad av synen. Fundersam, vad alstrar mer värme, ugnen eller din nana? Kombinationen av dina första kulinariska upplevelser, din kärleksfulla mormor och det intryckskänsliga sinnet gör att stunden befästs väldigt starkt i minnet. Ögonblicket bränns in i hornhinnan och omvandlas till din tillflyktsoas. När som helst du känner dig aningen nere eller i behov av det igenkännliga, något som är nära. Vi människor är alltid frestade att återbesöka det gångna som har bidragit en del till att forma oss. Tecknade filmer, lekplatser, skolor, mat. Mat såklart. Mat har alltid varit mer än bara energi för kroppen. Det är ett kommunikationsverktyg med kapacitet att återberätta historia, framföra känslor, visa uppskattning, värna minnen och bevara kultur. Om inte piroger är lite av varje, då vet jag inte vad är. Om du känner dig manad, recept för kryddiga köttfärspiroger finns i beskrivningen. Piroger är ett koncept utan några begränsningar. Tröst är när du blir betäckt av något som gör det möjligt för värmen att gro i dig. Ha det i åtanke när du viker ihop dina piroger. Grönsaker, kött, fågel, svamp. Ryska rouletten med piroger och olika fyllningar är en fest i sig. Bakade köttfärspiroger eller friterade potatispiroger. Det är svårt att slå den nostalgiska trippen som en tugga dessa tröskuddar tillhandahåller.